Marie heter jag. Jag är 55 år och hästbonde, bosatt i Kristianstad i Skåne. Jag gillar verkligen när man kan vara sig själv och våga liksom dela det innersta utan att vara rädd för att den andra ska ta illa upp. Massor med brev, en stor brevhög önskar vi oss. För mig skulle det betyda otroligt mycket att hitta den rätta mannen i sommar.